1387 lös ut y och bestäm k och m till linjerna. Så här. Så du har a, b, c och d där. Vi skulle ha y är lika med kx plus m. Det är den som de vill att vi skulle göra. Så ska vi titta om vi klarar det. A börjar vi. Så 7x plus y plus 4 lika med 0. Jag behöver inte dem. Inte den. Inte den. Så minus 7x. Och sen minus 4 då. Har vi minus 4 där. Och det är samma sak på andra sidan. Minus 7x minus 4. Så har vi i bara den då. Och sida i är lika med. Den här blir 0. Den här blir 0. Så har vi negativ 7x minus 4. Det är det klart. B. Så har vi 2x minus y är lika med 9. Jag har negativ i, så det är lika bra att jag gör det. Plus i där. Plus i. Jag har 9 som jag vill flytta också, så det är minus 9. Minus 9 där. Så den här är 0. Och den är 0. Så har jag y är lika med 2x minus 9. Alltså bara 2x minus 9. Det spelar ingen roll om y är på vänster led eller på höger led. Det spelar ingen roll. Så länge ni har löst ut y. C ändrar någon färg. Så vi hoppas att det blir C. Då har vi y minus 2 är lika med. Jag ska multiplicera in den här nu. Som ni är vana med. Redan nu. Så har vi 4x plus 4. Så har vi negativ 2 där. Då har vi positiv 2. Motsatsen. Positiv 2 där också. Den här är 0. Så har vi y är lika med 4x plus 6. En annan färg. Då har vi d. Och jag tror jag hinner allting här. Så har vi 6x. Eller? Jo. 2y. Är lika med 16. Så har vi 2y som vi, 2 som vi inte behöver. 6 som... 6x som vi inte behöver. Så vi har negativ 6x. Negativ 6x. Så har vi 2y. Är lika med 16. Minus 6x. Och dividerar vi med 2. Alla termer. Inte bara en. Alla termer där. Alla termer där. Så har vi y är lika med. Det blir 8. Minus 3x. Så har ni allihopa den nu. Den. Och den. Och den. Det ser inte svart. Det ser som grön. Mörkgrön. Men ja, det blev mina ögon.